i alla fall. Ja, men jag gav mitt liv för dig, hörru. För att du ska planta. Det står två killar CT, du springer in och plantar. Jag bara, okej, okej, P90 den här fighten. Man måste alltid skydda bombhoran, det är så gammal. Jo, jo, men du behöver ju inte planta direkt när vi går in. Jo, fan. De ska ner. Har dessa kak. Malmö ska in. Har det skrikes nya liv, va? Det har alltid varit ordentligt. Tror de pushar bak. Med T-spawn snart. Ja, men då är det bra om någon... Jag vet inte, Krick och Janne står och myser där. Jag vet inte vad de håller på med. Krick är hög, tittar bak så. Ja. Nej, Fredde. Då åker vi. Nej, det var smokade. Det var dags att gå ut. Oj, jag råkar skjuta en av dem som gick bak. Man fick du där! Men ni får ju... Asså... Vad gör vi? Jag tänkte på att vara bomben. Ja, nu får ni ju vända. Vart går vi då? Mot... Nu går vi bak. Krick, är du gul eller? Ja, vi ska då. Krick, följ med här nu, för fan. In på A nu. CT kan vara... kvar. Vi har inte kollat av hela sajten nu. Jag går Palle. Men in nu för fan på A då. In nu då. Men jag håller här någonstans. Kricke, du måste hålla CT alltså. Han är på, han är CT. Det är tre kvar. I am planting the bomb. Ingen har korta. En till CT. Får jag isa då? Ja, isa då. Då får du skynda. Jag fixar det. Jammis lämnade gruppen, okej, men då vet vi kanske. Vadå lämnade gruppen?